Okej okay, med dig skulle jag vilja dela skärm här. Absolut, varsågod. Kör lite Hollywood. En du Thomas. Det var inte någon jantelagsintro. Nej, det, det var tunga artillerier direkt. Det var, ja, det var. Ja, här har vi Estonia. Vet du vad? Det var så här att det fanns ett fartyg som hette MS Estonia som ingick i Estlines färjepatrull eller vad man ska kalla det. Och den 27-28 september 1994 så hände en fruktansvärd sak där nästan tusen människor dog. Den officiella storyn är 852, men det har sedan framkommit att det var människosmuggling igång. Det var folk i en, i en lastbilscontainer som eventuellt kan ha dött. Eventuellt är det andra också. Så man, det är ingen riktigt som vet hur många det är, men det, det är helt klart att det var mer än 852. Men i vilket fall som helst. Så jag tänkte jag kan berätta lite den officiella storyn var att på kvällen den 27 september så skulle MS Estonia lämna Tallinn i Estland. Och det var inte speciellt dåligt väder. Man, man har sagt att det var en, en väldigt fruktansvärd storm som orsakade den här olyckan. Det är absolut inte sant. Men däremot vad som hände var att många vittnesmål har berättat om att, att färjan var försenad nästan en timme. Och att när, eh, när det börjar bli dags för färjan att lämna så kommer det två, eh, eller två lastbilar eskorterade av militär, beväpnad militär. Och där det också var en man i en röd eh, kavaj som hade en dokumentportfölj med handfängsel kopplat till handen. De, de var de sista som kom ombord på färjan närmast bogvisiret. Och när de väl var ombord, boom, då startade eh, fartyget och åkte iväg. Det här, eh, när, när eh, innan själva olyckan så var det ungefär 15 sekundmeter. Men man, storm är först, jag tror det är 24,5 sekundmeter meter i sekunden som kan betecknas som storm. Så det var absolut inte någon, någon storm till att börja med. Men färjan eh, åkte iväg och runt omkring midnatt så hände någonting som eh, om man lyssnar på dem som som var ombord så hörde de två väldigt, väldigt kraftiga smällar. Fram till dess så hade färjan gått som vanligt. Det, var många, det här var ju lite av en fylleresa för många, alltså att de åkte över till Finland, söp sig redlösa, dansade, raggade. Eh, det var ju dansbandsmusik och hela den här biten. Så det, det var en ökänd färja vad gäller just de här resorna, konferensresor och så också över till Finland, så där färjan mer eller mindre bara vände och sen åkte tillbaka igen. Så... Det var som helt som vanligt, den här, det var två kaptener den här natten. Där en av dem var Avo Pitt som var andra kapten som vi kommer att komma tillbaka till senare. Men i alla fall, de satt och åt middag tillsammans med den här mannen med den röda kavajen. Det var flera tycken som såg den. Så ungefär runt, någonstans runt midnatt så var det två väldigt kraftiga explosioner eller smällar, någonting som och skakade hela, folk flög över dansgolvet och ramlade och, allt med. och Det här följdes sen av ett ljud som metall som bara skrapade jätte... Så här. Nej, det var ett långt utdraget metalliskt skrikljud nästan. Och efter, samtidigt som det hände då, så såg folk hur de två kaptenerna och han i röd kavaj rusade ifrån bordet och rusade upp till kommandobryggen efter, in, inte långt därefter, så helt plötsligt så börjar färjan eh, bara full fart framöver hur de, de, det är liksom bara fullgas. Och där, där sjön är relativt hög alltså, så att båten bara slås av folk, far och flyger och ingen förstår riktigt vad det är som har hänt. Det här håller på ett bra tag. När, och under tiden då, så inga, inga signaler skickas ut, inga nödrop, ingenting sånt här, förrän framåt klockan ett, i närheten av kvart i ett däromkring. Där som först, när färjan har lämnat sin vanliga rutt och kommit ungefär 15 kilometer längre söderut, det är där som hon ligger förlist. Där bör de skicka ut mayday, mayday, det här berömda samtalet som har spelats in och så vidare. Och sen, boom, är hon borta. Så... Med en sån här färja, i vanliga fall, så kan en färja inte sjunka. För att det är så mycket luft som är inspärrad i, i den. Vad den kan göra är att den kan slå runt och lägga sig upp och ner, vilket ju är en katastrof. Men däremot luften som är inom för själva skrovet på det här fartyget kommer att hålla den där. Det kan vara dygn. Det var en i, i Engelska kanalen, en belgisk färja, som låg så där. I dag efter dag efter dag, sakta sakta så pös luften ur och så till sist sjönk den. Här hade vi exakt det motsatta händelseförloppet. Där hon kantrade, alltså hon gick väldigt, väldigt med, så här på sidan. Och sen folk också som var ombord pratade om att, att vattnet kom underifrån med högt tryck. Under, nerifrån den avdelning där swimmingpool och bastuavdelningen var. Där såg folk hur vattnet bara sprutar upp med väldigt högt tryck. Där finns inte någon möjlighet att vattnet kan komma in. I, om skrovet är helt. Och sen så stegrar sig båten efter mycket om och Och sjunker väldigt fort alltså. Det här är helt omöjligt. Det är fullständigt omöjligt. Om. Det skulle ha varit en naturlig olycka. Så någonting gjorde att vattnet kom in, att stora mängder vatten kom in. Och då har den officiella versionen då varit att bogvisiret, på grund av att det var sån fruktansvärd storm, 15 sekundmeter som inte är storm alls, så har det här bogvisiret som är det som öppnar upp det, där bilar och lastbilar åker in och ut, det är själva det här som öppnas, det här gapet eller vad man ska säga, som mm. öppnas, att det hade slitits av och det gjorde sen att vattnet forsade in med sådana. Men grejen är att innanför bogvisiret så sitter det, jag kommer inte ihåg den tekniska namnet på det, men det sitter en vägg som skyddar mm. ett vattenlås som skyddar innanför just för att Sånt här inte ska kunna hända. Så vattnet, också, vattnet skulle inte komma ifrån de, den positionen eller den platsen just vid eh, simhallen och där swimmingpool och eh, bastuavdelningen eh, var. Det, vattnet skulle inte kunna komma dit på det sättet som man pratar om via bogvisiret. Men det är den officiella storyn. Och när sen Många människor var ju tvungna att kasta sig över bord i det här iskalla vattnet. Det var i september, det var Östersjön. Så många också, de försökte ta sig upp i livbåtar, de försökte ta sig allt. Det var en del andra färger, MS Mariella och andra, som, som hörde det här nödropet där till sist och kom till undsättning. Men de hade liksom ingen möjlighet att, att plocka upp många av de här människorna, utan de låg där och det var timme in, timme ut, timme in, timme ut, där de här stackars, stackars människorna låg i iskallt vatten och dog. Och sen så säger man då, jag tror att det var efter fem timmar så kom, började helikoptrarna komma från Sverige. Det har senare förklarats att den här eh, förseningen var för att helikoptrarna var inte tankade. Alltså jag är så naiv där jag säger, men tankar de? och sen hjälp till här. Men här, försening, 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 medan alla de här stackars människorna låg i iskallt vatten. Och samtidigt så började, under natten också, så började det blåsa upp så att det blev storm. Men det var först när Estonia hade legat på havets botten i en timme. Och som vi nämnde tidigare, den ligger, hon ligger inte speciellt djupt, hon ligger på runt 60 meters djup, vilket är nästan som att en amatördykare kan gå ner och hjälpa till. Men istället så har det varit tvärstopp alltså. Så varför detta varför denna fördröjning? Varför, när man hörde om det här, varför bad man inte Ryssland om hjälp? Varför bad man inte Danmark, Polen, Lettland, Estland, alla runt omkring, Varför skickade man inte ut ett massutrop och säger herregud, vi har en katastrof här? Istället var det tystnad, tystnad, tystnad och, och minst 850 personer dör i det här iskalla vattnet. Eller instängda inom ett Jag menar, bara föreställ dig att vara instängd i en kabin, som du ser eventuellt med en luftficka i, och sen sakta, sakta bara kvävas det. Alltså, det är sådana fruktansvärda scenarier. Plus också folk stampar ihjäl varandra. Tänk att leva med den, att du har för att rädda ditt eget skinn har stampat ihjäl andra eller tryckt ner deras huvuden under vattnet för att du själv har fullständig panik. Alltså det, det är sådana hemska scenarier alltså, som, och trauman som folk har fått leva vidare med. Det här var officiellt en av de största, om inte den största, marina olyckan i Europas historia. 852 döda, eventuellt fler också. Och det var ju, alltså, ju fullständig chock i, i länderna nu, runt Östersjön, men även runt hela världen, för det här var en gigantisk grej. Men direkt, direkt, direkt så var det frågetecken och rykten och alla möjliga grejer som dök upp. Och speciellt de här lastbilarna började ryktas om i Estland och andra ställen om att de var del i att det var någon form av smuggling som hade för sig gått ombord på den här båten. Och en tulltjänsteman som heter Igor Kristopovic som var del av det här verkade det som. Han eh, var igång också och, och eh, var igång och ville exponera det här och hittas sedan skjuten en månad senare, skjuten till döds på sitt kontor i Tallinn. Här är den här mannen, det är inte han, men alltså, han hade en röd blazer och det känns som att den personen är en nyckelperson i att förstå vissa delar av den här, för det här är, är, det är olika lager på varandra, olika saker som har liksom inte haft med varandra att göra, men som har varit delaktiga i att skapa det här mysteriet som är så svårt att förstå om man inte ser att det här är helt separata händelser, men som sedan på grund av olyckan blir kopplade ihop. Sådana här grejer också, som var ligger Estonia? Jag menar, det en färja går under, mitt ute i Östersjön. Och sen får inte vi reda på var det är någonstans. Alltså platsen för där hon ligger har ändrat sig igen och igen och igen. Sen hittar man bogvisiret. Bogvisiret ligger närmare Sverige än vad färjan gör. Och här säger man att det är bogvisiret, att det har lossnat. Det är det som har orsakat katastrofen. Så det här stämmer ju inte alls, plus också att hon ligger 15 km längre söderut än vad den vanliga rutten är. Så varför drog hon järnet full, full fart framåt och avvek från den normala rutten istället för att ta den närmaste vägen? Vi börjar ta in vatten, vi vet inte varför. Järnet får försöka ta oss i land. Varför kontaktar de inte de andra färgerna? under den här timmen och sa snälla, vi är på, det här håller på att gå åt helvete, kom och hjälp oss. Men istället så väntar man till absolut sista, eh, sista minut med mayday, mayday, Estonia calling, mayday, mayday. Så vad är det som händer här? Vad som också var jättekonstigt var att efter att de här mayday, mayday hade gått ut så blockerades radiokommunikationen på hela Finlands eh, västkust och sydkust och i några av de baltiska länderna blockerades tills hon hade gått under. Från, jag tror att det var runt klockan eh, 12 när, de här, eh, när bomberna exploderade, där stoppades radiotrafiken och sen släpptes den på precis när hon gick under. Så att ingen kunde kommunicera med någon. Jag, jag måste säga så här, Thomas. vem kan blockera radiotrafiken på det sättet? Mm. Är det någon amatörradionörd som sitter där och trycker på en knapp och blockerar hela det militära och alltihop? Eller är det på ett helt annat plan? Var mm. det är ju Bara många, Christer Pettersson ja. som sköt Palme? Kunde Christer Pettersson påverka hur man manipulerar bevismaterial, LAC-banden, eh, alla de här vittnesmålgrejerna, hur man manipulerar förhörsprotokollen, hur man, Nej, svaret är nej. Det är bara helt vanligt sunt bondförnuft. Något helt annat är igång här. Och sen precis som du sa, kära Ingvar från Borås och Karl mördarebild eh, har vi här då som just gjorde ett skifte eh, politiskt här. Där Kalle Bildt var på väg ut och sen så Ingvar. Det var mer eller mindre på det dygnet, har jag för mig, som det här hände när de gjorde det här skiftet och det gjorde att båda två blev involverade. Och direkt så sa de, jag tror det var Ingvar som sa, det är givet, vi ska få upp kropparna, inget snack om saken. Sen gick det några dagar. Några jag skulle vilja påstå att några telefonsamtal har ringts från högt stående människor som bara sagt, ni har ingen aning om vad ni rör i, backa, backa och bara lyda order. Så helt plötsligt så ändrade det sig då till att nej, vi kan inte göra någonting, vi kan inte dyka ner i kropparna. Och sen i förlängning då så bestämde man sig för att man skulle göra en, en betong, alltså ett, en grav. En, en inneslutning, just det. En ja, Av betong, en hel färja. Om då säger man så här, ja, det är för att skydda gravfriden. Okej, så, okej, förklara för mig. Det, det skulle innebära då att en vanlig kyrkogård borde ha minfält och taggtråd runt ifall någon skulle be, du vet, gå in och skända en grav. Det är samma logik. Här pratar man om... Jag har för mig att det var en miljard svenska det skulle kosta att täcka det här. Varför? Man säger att ja, amatördykare kunde dyka ner du vet, och se om de kunde hitta en flaska whisky och eventuellt komma åt någon resväska. Som, menar, det är mitt ute i Östersjön. Jag har till och med åkt förbi på en lastbåt. Det är i mitten av ingenstans. Det är så långt ut. Alltså. Så vad är det? Vad handlade det om? Vi kommer tillbaka till det. Får jag fråga dig, Ola, här. har du en aning om vad det skulle kosta att plocka upp människorna från botten och inifrån båten? Jag har för mig att de fick ett förslag direkt efter att det hände. Jag har för mig på 3,5 och miljon för att plocka upp kropparna. Det var, vad hette det företaget? Det var ett företag som direkt la in, du vet, sa inga som helst problem. Vi har djupa djupavstrykare, vi kan fixa det här på en kafferast. Inga som helst problem, vi går ner, vi får upp alla kropparna, boom, klart slut. Tvärtom, så vad hände istället var att helt plötsligt så började området befolkas då av militära, eh, militära eh, fartyg som låg och, och eh, bevaka det här området. Jag har en vän som var kapten på en lastbåt som åkte mellan Sverige och Estland och de här andra länderna. Han sa, du kan inte ana hur mycket märkliga fartyg som har legat här ute. Han sa, jag vet inte ens vad det är för någonting. Alltså alla möjliga märkliga utrustning och master. Och, och det var bland annat en holländsk då, de hette BV Smith tror jag som fick i uppdrag, det var NCC som fick uppdragen, men bakom dem så var det den här holländska som uh, hette uh, BT ja, Smith, tror jag de hette, som var specialister i... I, uh, uh, I, i både djupdykning och upptagning? Nej, men att, att uh, handskas med högradioaktivt ah, material. Okay. Mm. Det var det de var specialister på. Det är hit vi kommer också. Det är det som hela anledningen till den här betongsakrofagen är. Det är på grund av radioaktivitet. Så det, är det jag har misstänkt hela tiden. Och de var hur dyra som helst. Och sen kom ett amerikanskt företag som heter Rockwater, har jag för mig. Blackwater, Rockwater, Blackwater. Som, än en gång, snälla, jag är groggig i huvudet, men kolla boken. Men det är också hur de var del i att, att handskas med. Det hade varit en baggis för att för få upp de här kropparna. Vi till och med har en svensk dykare som har, han har varit med på din kanal, tror jag till och med, om du har intervjuat honom. Han har varit nere, han har berättat om de här dykningarna också. Det, de har ju till och med varit där nere. Varför tog de inte upp några kroppar när de ändå var där nere? Jag menar Håkan Bergmark, menar du? Då? Yes, Just det yeah. mm -hmm. Så. So, vad som är viktigt att förstå är att när hände det här? Det här hände när eh, 89-90, när Berlinmuren föll. Sen började Ryssland falla också. Och de, mm. hela de här, eh, en lång serie av länder som började frigöra sig från den, eh, Sovjetunionen tidigare, bland annat Estland och Lettland. Och de här. Men det som, när ryssarna drog sig tillbaka så lämnar de kvar en massa materiell utrustning, som bland annat från en ubåtsbas som heter Paldis Paldiski, som ligger lite eh, öster om, om Tallinn. Och den här var en väldigt, väldigt eh, viktig ubåtsbas under kalla kriget. Också det, det är en del rykten, åtminstone, jag vet inte om det är sant, men att en del av den här ubåtsverksamheten som Sverige har varit utsatt för kommer från just Paldiski den ubåtsbasen. Men där hade du atomdrivna ubåtar, bland annat radioaktiv, radioaktiva kärnreaktorer och hela den här biten i Paludanski. När ryssen drog sig tillbaka och sa nu åker vi hem till Moskva och dricker vodka, då blev en, en översättare som hette Alexander Einzel som jobbade för amerikansk armé, han, han var av estnisk ursprung, han blev utsedd till ÖB har jag för mig, i Estland. Så de skickade, USA skickade över honom för att eh, se över och övervaka nedmonteringen av den militära utrustningen som ryssarna hade lämnat tillbaka. Sverige kom över dit också, svensk eh, militär. Det var med personal från sven eh, tra Statens trafiksäkerhetsverk. Det var från Sveriges... Eh, läspoken jag kommer inte ihåg. <laughs> Men svenska myndigheter var, var del i det här också. Och under de här åren i början på 90-talet, då var det fullständigt vilda västern. Alltså. Allt kunde köpas, allt kunde smugglas. All, det, det fanns inga bestämmelser, det fanns ingenting överhuvudtaget som stoppade de här grejerna. Och under den här tiden så började Sverige användas som mellanstation. För att du har Tallinn, eller vad säger Estonia, Estland, sorry, Estland här, för att transportera den här vapenteknologin söderut eller ut till resten av världen. Om du åker eh, liksom väg, eh, liksom, vad, vad, vad ska man säga? Den en över... highway mm -hmm. ja, mellan de olika de, baltiska staterna. Då måste du passera... Då måste passera olika gränser, smuggla mm. över gränserna in i Lettland, in i du vet, Litauen, Polen, vilket alla de här gränserna är potentiella stora problem. Mm. Men om man använder den här färglinjen boom, över till Sverige, neutrala Sverige, och du har, du har hjälp uppifrån, då kan du transport, låta det här transporteras igenom Sverige ner mm. sen och sen via eh, från Trelleborg var det mestadels från Trelleborg över till Östtyskland eller till Polen. Och därifrån sedan eh, transporterades den, den här vapenteknologin ut på alla möjliga. Det är samma vägar och smuggelrutter om man säger som Bofors använde sig under många år. Mm. För det, det är den samma, exakt samma nätverk vi pratar om. Så under de här åren som Alexander Ansel här ÖB, är här, han pratade, han blev intervjuad av Lars Borgnäs, han sa, Alltså det var vilda västern, det var inga lagar, man kunde göra vad man ville. Det fanns inga bestämmelser, ingen, du vet. Och SMS Estonia var en av färgerna som användes. Bland annat så, jag tror det var under 92, 92, 93, så tror jag det var 22 beslag som svenska tullen gjorde med, materiell, med militär materiell i Sverige, Värtahamnen och de här andra ställena. Som, de här, som kom därifrån. Det var liksom bara tjof, tjof, tjof. Och många av dem var kopplade till Ericsson, det var, det var som är Wallenberg, att det var utrustning, militär utrustning på den nivån och de åkte med eh, Ericsson-fordon, eh, eh, nummerplåtar, där bland annat också där det blev, tullen blev uppringd och sa släpp igenom den här bilen, släpp igenom med det här regnumret och, och så vidare. Där det, nu är det folk då som har haft eh, ryggrad och mod har stått upp och, och mm. blivit intervjuad av Lars Borgnäs bland annat och sagt så här och så här. Den här jag blev ombedd och och att se åt andra sidan medan den här bilen passerade. Men vi stoppade den här, den här, den här. Det var militär utrustning dit och annat, Men Det var en Eriksson-bil. Inte en tillfällighet i min värld i alla fall. Så Paldiski är väldigt, väldigt intressant i det här, för det är därifrån den här vapenteknologin kommer. Och det var därifrån de här två lastbilarna kom också, med någon form av militär last. Okej, okay, så under åren som har gått så har folk varit nere. Det är folk som har dykt ner, bland annat Jutta Rabe, en fantastisk västtysk journalist som har gjort dykningen där nere tillsammans med en amerikansk miljardär som heter Greg Beamis, tror jag han hette. Där de, eftersom det var på internationellt vatten så kunde de liksom tillåta sig att göra det här. Men de blev ansatta, nästan attackerade av militära båtar som försökte skrämma iväg dem, hotade dem med alla möjliga grejer. Men de lyckades få ner en, en kamera, ett team som gick ner och bland annat så upptäckte de ett gigantiskt stort hål i skrovet, samma del, där eh, pool och bastudelen eh, är. Där är ett gigantiskt stort hål. Ett hål som är tillräckligt stort för att släppa in sådana enorma mängder vatten som, som kunde orsaka, och åtminstone var del i att kunna släppa in tillräckligt mycket vatten för att kunna orsaka exakt det händelseförlopp som vi såg. Hur hon gick ner, såg på bara en timme, kanter och bara vuff, gick rakt ner. Det går inte om inte stora mängder vatten kommer innanför. Och sen också så kom det fram filmer då från när de gjorde dykningar redan 94. Att, att dykarna som var nere hittade sprängmedel med magnetminer som satt på själva skrovet. Det här är ju oerhört alltså. Och det här, de här fick jag första gången från TV4. TV4 hade det på nyheterna en gång när de sa, ja nu är det konstaterat att spräng, eh, sprängladdningar satt på skrovet av Estonia när hon gick ner. Vissa har detonerat, vissa har det inte. Några med magnet, eh, alltså magnetplattor eh, som satt där. Man kan till och med eh, se det, detonatorerna eh, med sladdar och alltihop där. Vissa, eh, men så när TV4 gick ut med det, då kände jag, men det här är ju helt sanslöst. Nu, nu, nu kommer det fram. Nästa dag i tidningarna. Bostadsräntorna har gått upp med 2%, eh, mm. inkassokraven är större än tidigare. Christer Pettsson har en dubbelgångar. Inte ett ord, inte ett ord! Och, och bland annat, det var en kvinna som satt med i en av de här kommissionerna. Hon blev intervjuad. Hon sa, jag tror hon hette Ann-Britt, Ann oh, skit i vilket, det är med i boken. Hon mm. sa så här, ja det är klart att vi har vetat om de här sprängladdningarna, men vi har inte sett att det kunde ha någonting att göra med olyckan. Aj, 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 aj. aj. Ja. Mm. Alltså. Ja. Mm. Okej okay, Thomas, om din bil just har exploderat, om man kollar igenom raket och det sitter mm. sprängladdningar på tre, fyra ställen mm. runt på bilen och polisen säger, ja men vi kan inte se att det kan ha någon koppling med varandra. Nej. Det är som den här i Stockholm också. De hittar aldrig några kopplingar till någonting. Polisen försöker framställa sig själv som, som väldigt seriösa. Och när de väl har fått kopplingar så säger man att det finns inga kopplingar för de är inte bevisade. Alltså det är som bakvänd logik i det hela. Och kära Mona Salim blev intervjuad också. Och hon sa ja, i det här läget så är det bäst att inte kommentera någonting. Men ja, vi har varit medvetna. Jag menar, Mm. Det här var bara en månad efter, eller några få dagar efter, någon vecka eller så, som man dök ner och filmade det. Man hittade också andra, man hittade, ja nu har jag inte den, men en magnet, ett, ett gult paket som var också en sprängladdning, där militära experter har identifierat vad det är för sprängmedel, vad det är för tändsatser, alltihop sådär, nej, nej, nej. Får jag bara fråga okay. dig, Olle, de bilder jag har sett, jag har sett ganska många bilder från vraket nere på botten, där är ju både plåt som går ut från sprängdelar eh, spräng, eh, och sen är det också eh, plåt som går inåt, så det, det här tyder på att det har sprängts både inåt och utåt. Yep. Att Det har funnits spräng... Alltså antingen... Eh, eh, jag vet inte men det har ju diskuterats om att det har varit radioaktiva Eh, eh, delar som har sprängts ombord eh, på, på båten eh, i någon form, det kan vara precis vad som helst. Och sen, eh, Det kan man ju se eh, ganska så väl på eh, en del av de bilderna som Jutta Rabe har, har tagit fram. Där är hål alltså, inåt och utåt. Alltså, man ser det på plåten, det är böjt inåt eller böjt utåt. Och jag ja. menar det här måste ha varit flera olika orsaker till förlisningen. Ja, yep. det är exakt det det är. För att vi, vi går händelserna lite i förväg. Ja, men ja. de här sprängladdningarna satt på själva bogvetsidigt. Och de satt också på, på sidorna av... Det av, uh, uh, halva heter det, bogen kanske det heter på svenska. Jag vet inte. Men i alla fall, det som hände var att bogvisiret skulle ha sprängts av och bara fallit av. Mm -hmm. Men jag har pratat med olika eh, sprängmedelsexperter och de säger det att det är väldigt, väldigt svårt att synka så att två explosioner går samtidigt. Och ibland, så när man har, om inte man använder digital, eh, eh, teknik, digital ja. teknik, här om man har en tidsinställd timer, vilket det verkar ha varit här, vad han säger är att om det bara är någon halv sekunds skillnad så kan till exempel en, en sprängladdning som detonerar på ena sidan kan slå, slå ut den andra. Mm. Du vet att tändsatsen slås ut. Någonting så här. Så det är väldigt svårt att verkligen synka så att det exploderar mm. exakt samtidigt. Och här känns det som att bogvisiret sprängdes av på ena sidan och sen hängde eh, kvar på den här. Det, det är ju faktiskt så att det är inga militärer som har uttalat sig om eh, olika sprängsituationer eh, på Estonia. Militären har varit väldigt tysta om det här. Ja, i Sverige och utomlands, mm. nej. Utomlands har militär blivit intervjuade och de har, känt, de har, har identifierat sprängmedlet, de har identifierat mm. sättet, tillvägagångssättet, hela den här biten. Mm. Men jag tänkte gå igenom lite andra grejer först, yep. för vi kommer tillbaka till det. Yep. En sak som var väldigt märklig var behandlingen av folk ombord på Estonia. För att det var så här, åtta, alla de här människorna går ner med fartyget och sen är det då en handfull som räddas. Det var inte många alltså. Och de bland annat eh, plockades upp av MS Mariella. Jag tror det var 25 pers som plockades upp av, av den. De sen, Eh, när de kom ombord så kommer en helikopter med svenska män i black. Vem de var, det sägs vara från svensk polis. Jag vet inte. Men i alla fall, de kommer. Och helt plötsligt så de här som har överlevt, de var ju chockat och, och, och du vet eh, eh, underkyla eh, Och, och, och skakade. Alltså de, det var ju hemskt, hemskt. Men istället för att bli omhändertagna så sätts de i karantän. De hålls helt de får inte träffa någon utomstående, de får inte ens gå på toa utan att visa, uppge personnummer eller att det är någon som följer med dem. Alltså de behandlas som fångar. Och när, och när, Mariella. när, väl, när MS Mariella till sist anländer, då väntar de på att alla det, det här är skadade människor, många av dem var skadade. Då väntar de på att alla de vanliga bilarna, allt det här, kör av först. Det tar nästan en timme att tömma färjan. Sen släpps de iväg Och i ambulans och så vidare och körs till um, Huddinge, sjuk, Huddinge sjukhus. Där det är exakt samma där, där de sätts helt i karantän. De får inte ringa hem, de får inte prata med anhöriga, de får inte gå på toa ens. Och också så är det åtta, besättningsmedlemmar som först är där och sen inte är där. Som är med bland de överlevande och sen är med bland de döda. Alltså en av dem, till och med, Bogdan tror jag han hette. Han var den en, det enda befälet som officiellt överlevde. Aftonbladet skrev 18 dagar efter olyckan att han var okej okay, och sen dök han plötsligt upp bland de döda. 18 dagar efter. Vi har de här två tvillingtjejerna som jobbade här till vänster, mm. de var, var del av underhållningen ombord. De försvann och sen fick deras mamma efter ett år ett samtal där en av dem bara säger vi är okej och så bara la på. Vi har eh, en annan, vattras hette han, han var besättningsmedlem. Kalle Vattas? Mm. Han först så, Familjen får reda på, han är med bland de överlevande, familjen får reda på, han är okej, okay, ni behöver inte oroa er. Jag tror först han flögs till Finland, mm. där finns det registrerat, du vet, tempen och hur han mår och allt det. Sen flygs han till Estland. Sen, alltså, ett bra tag så får familjen reda på att ja, han mår bra, det är inga problem. Så de åker för att träffa honom, men de skickas hela tiden runt. Mm. Och till sist så helt plötsligt dyker han upp bland de döda. Och familjen är fullständigt chockad. Hur är det möjligt? när han mm. var död från dag ett. Så i alla fall, de begär då att få kroppen och de får kroppen transporterad. Men de får rekommendationen, öppna inte kistan för han, han ser hemskt ut. Han har legat i vattnet och liksom slagit emot klipporna och blivit helt så här. Men kvinnan då, som. Hans fru som hade varit tvungen att identifiera honom via ett fotografi, hon sa, jag tror inte på att det här är min man, så att hon insisterade på att kistan skulle öppnas. När de öppnade kistan, då var det han. Men han var fullständigt misshandlad i ansiktet, alltså grovt misshandlad, och hade sticksår i halsen efter en kniv. Hon hade fått kläderna från honom, där skjortan, alltså Kläderna i sig var helt intakta. Jag har för mig att han var torterad under fötterna också. Men, men eh, kläderna var helt intakta, utom skjortan som var dränkt i blod. Om det stämmer det de säger, att han hade legat i vattnet och slagit emot eh, klipporna och så vidare, okej, okay, sticksår, okej, okay. men varför var skjortan då inte varför var blodet kvar på skjortan? Den skulle ju vara i havsvatten i... länge, du vet. Det skulle ju ha försvunnit. Varför var, inte... varför var byxorna och allt det här intakta? De skulle ju också vara sönderrivna. Och varför var han först levande och sen död? Sen har vi... Ja, det är så många märkliga grejer också där besättningsmännen är livrädda för att säga någonting och sen mörda varandra. Det är en som blir skjuten i huvudet två gånger av en annan besättningsmedlem. Och sen har vi då andrekapten Avo Pitt, som mm. eh, till och med det tyst filmteam som filmar honom, han är bland de, de som blir räddade. Han blev räddad av en helikopter som hette Y64, där det var en svensk, eh, vad heter de här, eh, som räddade en fantastisk kille som heter Ken Kenneth Svensson. Mm. Mm. Oh, mm. Utbärgare. Mm. Utbärgare heter han. Han i alla fall eh, skickades ner med helikopter, räddade mm. nio personer, bland annat vissa av de här nio personer flyger, flyger in, de är levande, sen vissa av dem dör, alltså dyker upp på listan över döda, trots att de har varit på Huddinge sjukhus och pratat med andra patienter, allt har varit bra och plötsligt är de borta. Avopitt har jag för mig var en av dem som blev räddade med den här helikoptern. Han räddade andra passagerare också. Och sen så ser man det tyst filmteam, tv-team som filmar honom när han är inuti en ambulans som kör till Huddinge sjukhus. Så han var helt klart levande. Och så plötsligt är han bland de döda. Men Interpol har en efterlysning på honom. Sen när efterlyser Interpol folk som har dött? Men av och Pitt, det är det här. De här två lastbilarna med militär materiel. Det är där den radioaktiva biten kommer in. De här två lastbilarna eh, hade... Eh, det verkar som om de in, den informationen jag har fått så var det bland annat eh, sat, eh, satellitbatterier, atomdrivna satellitbatterier till en satellit som heter Kosmos. Extremt tunga, extremt radioaktiva som var ombord på åtminstone en av de här lastbilarna. Som var del i den här smuggelrutten också. Där eh, vissa delar av besättningen garanterat har varit medveten om den här smugglingen, för det hade ju hållit på länge. Jag menar, man är, de är ju inte blinda. Så många av dem har säkert varit, fått en viss delbetalning för att hålla tyst och, och ingå i det här och titta åt andra hållet. I alla fall, den mannen som kom i röd bläser med lastbilarna, eh, han om, om vi har lyckats identifiera den här personen rätt så heter han Alexander Veronin. Han var känd inom eh, smuggelbranschen på en väldigt hög nivå. Och han, just den här dagen, troligtvis så var ju den här eh, dokumentportföljen med handfängsel, att det var kopplat ihop med eh, lasten som var i lastbilarna, eftersom han kom tillsammans med lastbilarna. Och han hade hyttnummer 6260, har jag för 6062 eller 6260 vilket var den hytten som de här dykarna när de gick ner för att undersöka Estonia. De hade ett speciellt uppdrag att hitta den, hitta den hytten och hämta en dokumentportfölj. Det var skit i alla de här äh, människorna som har dött, skit i allt annat, hitta den hytten, få upp den dokumentportföljen. Det tycker jag är ganska intressant, alltså. det har jag från vissa av de här dykarna. Och den f hytten, 6062 eller 6260. Får jag fråga dig, ja. dig Ole, du, du har fått ja. den här informationen av dykarna. Så dykarna har, har givit dig den här informationen. Ja. Och jag tänkte, jag tänkte bara, vi ska återkomma till det sen, du ska få prata yep. fritt om det. Men jag tänkte på det, den informationen om att, att eh, några av befälhavarna hade blivit skitna. var kommer den informationen ifrån? Är det någon som har släppt den informationen till dig som på något sätt är levande idag? Den biten, alltså, saken är ju den, tyvärr kan inte jag avslöja var jag har Nej. fått de här grejerna ifrån, för det är del i när folk kontaktar mig. Men samma team av dykare som var nere och hittade den här dokumentförföljningen hittade också första kapten som är han Arvidsson här, eh, vad han nu hette, eh, till vänster här, Avopit är han som står i mitten. Nej. Han säger dem att de hittade honom med ett skotthål i huvudet uppe på kommandobryggan. Jag kan bara hänvisa till information som mm. ge, har getts till mig. Och det här är absolut inte säkerhets eller säkerhets- hemligstämplat. Det finns i vissa protokoll också där de pratar om det här. Vissa ljudinspelningar också där de nämner de här grejerna. Så för jag tror att det här... Ja, det är svårt för mig att veta ibland vad som är hemligstämplat numera eller vad som inte är det. Men såvitt jag vet är det här ute i det öppna. Märkligt. Mm. Så där är också... Vad hände där? Att han helt plötsligt sl slutar. Han, de springer upp till kommandobryggan. Han, ve, eh, Alexander Veronin, mannen i röd, bläser eh, med den här dokumentportföljen. Och Avopit rusar upp på kommandobryggan. Veronin levde efteråt, så såvitt jag vet. Eh, och jag tror till och med han blev intervjuad någon gång. Och nu, nu, sen dog han, jag har för mig, under ganska mystiska omständigheter. Men Arvidsson, vad han nu hette, eh, jag är ledsen, jag, jag, mitt huvud, men kolla boken en mm. gång, han slutar då med ett skotthål i huvudet. Troligt är det ju att någonting är väldigt annorlunda ombord än vad vi har fått förklarat. Alltså. Mm. Någon är beväpnad, eventuellt Veronin, eventuellt att han, Arvidsson, att de har börjat slåss om vad ska de göra, hur ska de kunna rädda sig ur den här sitsen. Mm. Men, det som anledning till att de ville täcka över Estonia är just den här radioaktiva lasten som var ombord på, eh, eller som var lastad på de här eh, lastbilarna. Det har också senare visat sig att de här lastbilarna, de lyckades dumpa dem. Det, var, det, det där skulle jag vilja påstå att Estonia drar järnet, eftersom det här skulle kunna bli en gigantisk internationell skandal om de klarade sig i hamn, till, eh, komma fram till Värtahamnen i Stockholm, trots vattengren och allt det här. Och att det sen skulle avslöjas, den här smugglingen, för det skulle kunna bli en gigantisk internationell skandal. Därför ville man bli av med de här lastbilarna. Och det är det här som folk ombord på Estonia hörde att de hörde. Det är flera stycken som pratar om de hör rassel av kedjor. De hör liksom eh, Eh, hydraulikmotorer eh, som bara... Och samtidigt hörde de också att last... Det var som en, en eller två lastbilar igång som det lät som att de körde in i någonting. Jag tror att, att bogvisiret hängde åt sidan. De försökte desperat att få upp det så att de kunde dumpa de här två lastbilarna och bli av med det här bevismaterialet så att inte det, för att undvika just den här grejen. Och De två lastbilarna har nu hittats. Och det var de bland annat, nu har, nu är det en, Jag tror att de är täckta med, eh, vad heter det här gruset? Makadam. Eh, Makadam. Men mm. samtidigt, det som var ombord det som var ombord på de här, eller lastade i de här lastbilarna, har ju sanerats för länge, länge sedan. Alltså det var ju innan december 94 tror jag att det var borta. Där var ju också när dykarna gick ner, jag får för att det var andra gången de dök ner där. I december då var de här sprängladdningarna borttagna från skrovet, så allt det är borta. Har du Men, hört äh, Ole? Jag, jag vet inte om det blir lite osammanhängande. Nej, jag, jag, tänkte, jag har ju pratat med en del dykare också, de säger ju själva, jag, jag kommer inte avslöja namnen på dem jag har pratat med heller. Eh, och det kanske är samma grupp vi har pratat med fast är olika människor. Det är nämligen så att under tiden dykarna har varit nere, precis efter förlisningen, så, och även lite senare, så har det varit andra dykar på plats som man inte kände till nere på havets botten vid Estonia mm. men det har inte varit någon båt ovanför. Så ibland undrar jag om inte det har varit undervattensverksamhet med ubåtar där man har släppt ut dykare på botten också samt. och även tagit sig därifrån helt osynligt men de har sett andra dykare på botten samtidigt som de själva är där nere mm. och utan information om Att de andra parterna. Välkommen in i den här världen av helt andra. Alltså det är på en nivå som inte är vardagsmat för de flesta av oss. Mm. Exakt som du säger, var kom de här? Det är mitt ute i mitten av Östersjön. Jag har också fått den här informationen. Var kom de här dykarna ifrån? Vilka var de? Var, var, du vet, nej, det har aldrig nämnts. Det har aldrig... Men däremot. <kling> uh, just vad gäller de här dykarna, jag hoppas ju att fler och fler stiger som Håkan här, att det, det är folk som mår dåligt, som mår väldigt dåligt av att vara del i att, att täcka en sån här, att mörklägga en sån här grej. Det är vanliga människor, duktiga yrkesmän och så vidare. Och helt plötsligt så är de i en situation där de har signat någon form av, av äh, en en. Grej av hänsyn till dem familjerna eller vad de nu skyller på, men helt plötsligt så är de helt inlåsta juridiskt att om de yttrar sig, då åker de åt helvete, deras karriär. Men det är samtidigt också, när nu har det ju gått en hel del år, det är när folk börjar bli äldre, när folk börjar ligga för döden, det är då de börjar prata många gånger, när de inte har någonting att förlora. Så vi kommer att se, vill jag påstå här, inom kanske de närmaste tio åren, om inte innan dess, att folk börjar ta ett steg fram och säga det här är vad jag var del av, det här var vad jag såg, det här är... Så att, men tiden, det har inte gått tillräckligt länge för att, att det ska... Äh, komma. Men inom tio år tror jag att de här, som kanske var i 40-50-årsåldern 94, att det börjar närma sig där, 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 det är åtminstone, om jag jämför inter, internationella olika av de här fallen, att det är där de börjar... Äh, att de men borde det borde vara samma till, sak, Ole, men det som har hänt med... Äh, Alltså händelserna med Olof Palme 1986. Ja. Där borde det vara människor som yep. också ligger på dödsbädden och vill säga de sista orden. Men kan det också vara så att de här grupperna som känner till allt detta om Estonia och Olof Palme, att man är så, så tätt sammansvurna så att man håller detta ända in till döden och inte avslöjar någonting? Vad tror du om det? Ja, helt säkert. Det är samtidigt också att de flesta nyckelpersoner i Palmedramat har ställt skorna för länge sedan. Mm. De har dött i alla möjliga, i aids, de har dött i olyckor, de har dött i självmord. De har dö alltså många, många, många som visste någonting är inte med oss längre. Och där är det ju de som har haft hjälp de har ofta inte ens varit medvetna om själva varför, varför ska vi tysta den här personen? Det är militärer, som lyder order, får ett uppdrag, gör det. Och sen så, det är, som det heter, on a need to know basis. De vill inte veta, det är farligt att veta för mycket. De bara gör det de ska göra och sen drar de tillbaka. Fullständigt anonyma. På samma sätt som de här dykarna som dyker upp på botten av, av Östersjön. Var kom de ifrån? Vilka var de? Var? Alltså det är, det är så anonyma operationer. Jag har ju från... Min vän Cody Snodgrass som var black op i mer än 20 år, som var över hela världen och utförde black ops, alltså väldigt avancerade operationer, 20 år. Och han sa det, han visste ofta ingenting. Han, han ville inte veta. Han var, han var rädd för att få reda för mycket. Han följde order. Blå skjorta, kommer till vänster, eliminera, boom, green light, boom, boom, och sen ut. Han hade ingen aning om vem den är människan Och sen kanske någon vecka senare så får han se att det var en politiker från Tashakstan eller något sånt. Han hade ingen aning. Han utförde vad han skulle göra. Han var inte intresserad. Han var intresserad av pengarna, drogerna, kvinnorna, bilar hela, mm. och ett dubbelliv. Han levde ett dubbelliv under alla år. Mm. Så att, ja. Mm. Det, är det är en märklig värld att komma in i. Mm.